Idag har vi vår efterlängtade releasefest för den här boken som Cecilia, vår medarbetare, har kämpat med under drygt ett års tid nu. Och innan dess så har Annika Klyver och IRM jobbat fram en metod Vintergatan under lång tid. Så att det här är någonstans, äntligen har vi det liksom någon gemensam plattform att stå på. En bok som faktiskt sammanfattar det vi står för, det vi vill tro på. Fantastiskt bra format att visualisera en verksamhet och sina processer, sina IT-system. Den stora styrkan är att alla känner igen sig, oavsett om jag möter någon i verksamheten eller någon som jobbar med teknik och IT-utveckling, så kan man känna igen sig och förstå vad utmaningen är i ett nytt projekt eller någon ny förändring man ska genomföra. Jag använder Vintergatan dagligen i diskussioner med både teknik och verksamhet för att klargöra samband och massa olika scenarion faktiskt. Men det här är min absolut bästa erfarenhet av de 18 år jag har varit i näringslivet. Hur man får ihop verksamhet och IT. Ett modernt sätt att arbeta skulle jag vilja säga. Låt mig kort demonstrera Vintergatans storhet. För jag blev lite imponerad av den här modellen. Jag har sett ett antal. Mina förhoppningar med här kvällen är att vi har riktigt roligt tillsammans. Det är ett event där vi har våra kunder och våra, de vi har relation med och oss själva. Så det ska bli kul. En väldigt, väldigt trevlig kväll att få träffa nya människor, utöka mitt nätverk och se, lära mig någonting nytt, lära mig någonting om arbetet bakom Vintergatan och de som står bakom Vintergatan idag.